Tjena, tjena. Mr. Aspen här. Jag har satt på Trigicon SRO på min Glock 19 Gen 5 Mos FS. Grekiska för somliga. Andra fattar vad jag pratar om. Och jag tänkte skjuta in siktet. Så då får ni hänga med. För att också se lite rekylkontroll. Hur det ser ut när man skjuter SOB 124 grainer. Fem centimeter till vänster tar den. Så jag ska gå och skruva lite. Hallå, då har jag skruvat. Den tog ju typ fem vänster. Så nu har jag skruvat. Vi går och kollar hur den här tog. Den första tog här. Här tog de andra. Man skulle kunna säga att jag kan skruva lite till. Testa igen då. Min 9mm run gun pouch får plats med 500 patroner. Perfekt att ha med sig på tävling. Kan verkligen rekommendera att ni springer och köper den. Det är liksom inte bättre. Så där, jag testar väl lite från 25 meter. Se hur det går. Jaha, inskjutningen gick bra. Det är ganska kallt ute. Vet inte hur många grader, klockan säger 20, men... SRO:n sitter monterad på en mosglock med mosplattan. Så den kommer ner lite. Det finns säkert andra plattor som är eftermarknads så att den kommer ner lite till. Men jag tycker att den här blir jättenice att titta igenom. Rutan är helt magisk. Det ska bli nice att skjuta med den här faktiskt. Glock 19 Gen 5 Mos FS med en Trigicon SRO 5 Moa.